Vi har distribuerat mer än 60 000 protection kits. Klorin, tonvis med klorin som flygs ner bara för att kunna göra arbetet säkert på plats. Mediciner, PPEs, de här personal protection equipment, de här gula dräkterna. Helikoptrar som behövs för att flyga saker ut i fält för att stoppa ett utbrott. En Ebola-insats är otroligt kostsam. Kostar ofantliga summor pengar, och utan de här bidragen som vi får från alla er givare så hade den här insatsen inte varit möjlig. Tack så mycket.